En dag prövde jag att göra en fyrhjulsladd, men ejpan gick av vägen och blev skrot. Det har du. Jag for genom rutan och vurpan blev våldsam. Jag slungdes mot ett stängsel och blev hängnes bak och fram. Och då såg jag ett ljus där ute på myren som i ett rum. Jag såg det lysa för mig. Sitta där i uppdrag.